som är bästa dansaren i laget? Nej, jag är en mycket kille. Jag älskar att dansa. Du älskar att dansa? Jag älskar att dansa. Får vi se några möten? Men inte till den här musiken. Men det är okej. Okej. Kan du berätta lite om känslan så här, mottagandet? Alltså, som sagt. Alltså, meningen var att vi skulle vinna helt vilket i år. Och vi har stått för all press som vi haft mot oss. Och vi har lyckats hantera det på ett otroligt bra sätt. Även fast vi har haft många nyckelspelare som har varit skadade i slutet. Men så har vi visat att vi vinner som ett lag. Vi förlorar som ett lag. Men vi visar att vi är bäst i Sverige helt enkelt. Det känns lite som att det var ett nio mot resten. Det är till att alla har förväntat sig att man ska vinna resten av det. Men från dag ett så hade vi pressat att vi skulle vinna. Så jag tycker att vi har gått ut och vi har följt den där planen som vi har sagt. Och vårat mål, spelar du i Malmö så går du alltid för en seger. Så enkelt är det. Du var den bästa dansaren, vem är den bästa festaren? Jag vet inte, men om du frågar mig imorgon så kommer jag ge dig ett svar.